because the experiment had proven there was no objective world or matter apart from consciousness. Eftersom det här experimentet visade att det inte fanns något objektiv form utanför experimentören. It proved that everything was connected. Det visade att allting var hade samband. Yes. On a subatomic level, but Yes. moving, we can. It's very difficult to Yes. believe in it. At the smallest level, beyond the waves of Newtonian physics, at the smallest level, everything was connected. På den minsta nivån så var allting sammanbundet. So they called this entanglement. De kallar det för sammanbundenhet. Yes. Jag vet inte vad de kallar det för på svenska. Yeah. That if you do something to a molecule at one end of the cosmos, it will have an effect on something, on a molecule completely at the opposite end of the cosmos. Om du gör någonting mot en partikel i ena änden av kosmos så har den en påverkan på en partikel i andra änden av kosmos. And these discoveries have been very confusing for scientists because scientists still believe in duality. Och de här upptäckterna har varit väldigt förvirrande för vetenskapsmän eftersom de fortfarande tror på dualitet. Yeah, unity is the most unexplainable phenomenon for scientists. Enhet är den mest oförklarliga fenomenet för vetenskapsmän. But it's what all the mystics and saints have talked about for many centuries. Det är det som mystiker och helgon har pratat om i många århundraden. Yeah. So when you have Jesus saying the very same thing as the quantum physicist, you see that finally science and spirituality have met, come together. Så när du hör att Jesus säger samma sak som kvantfysiken så ser du att vetenskap och andlighet har mötts. Får jag avbryta och fråga, är det någon som fattar detta? Är det bara jag som inte fattar det riktigt? Shivani, more, Samma har det onda och goda, allt är samma. is this like the good and evil? Is the, Alltså det här experimentet. the good and the evil are the same? Vad var det de upptäckte? Yes. De upptäckte att det de tänkte hände i den här. Jag har så uppfattat det, stämmer det? Ja. Mm. Jaha, att det var bara med tankens kraft. Ja, om de They changed it with their thoughts. Yeah. What they observe. Yes, they changed it with their thoughts. Det handlar om mycket små partiklar. Ja. Yeah. These were the smallest particles, the building blocks of the whole universe. Yeah. So then the question came about good and evil. So good and evil, as it's defined through concepts and morality, are actually the same. Alltså det onda och det goda så som det definieras genom moraltänkande är egentligen detsamma. Yeah. But emotionally, love and fear are not the same. Känslomässigt så är kärlek och rädsla inte samma sak. In the Bible it says, perfect love casts out fear. Och i Bibeln så står det att perfekt kärlek tar bort all rädsla. So love and fear cannot both exist. Så rädsla och kärlek kan inte båda existera. One is real and one is an illusion. En är verklig och en är en illusion. And as you train your mind and open your heart up, you see that only love is real. Så ju mer du tränar ditt sinne och öppnar ditt hjärta så upplever du att endast kärlek är verklig. And this is why everyone is perfectly innocent. Och det här är därför anledningen till att varje person är perfekt oskyldig. Oskyldiga. Yes. Men vi hoppar emellan då kärlek och rädsla. Can we jump in between love and fear? It seems like that is what the human condition is. Det som den mänskliga naturen handlar om. It's like vibrating between two states of mind. Det är som att hoppa mellan två sinnestillstånd.
And that's why there's so much confusion. Det är därför det är så mycket förvirring. And when you realize that fear is an illusion, that's when you come to peace of mind. När du inser att rädsla är en illusion, det är då du kommer till sinnesfrid. And it all Jag menar, comes... om man kan... Ja, jag vet inte, jag fattade nog inte riktigt. Men vad jag menade var det att ena dagen kan jag vara i kärleken och nästa dag kan jag vara i rädslan och sen nästa dag igen i kärleken. Eller måste jag bli av med rädslan för att kunna hitta den Den sanna sanna kärleken? Okay. Yeah. She wondered if there is something like true love or if it is like the love. I mean, she can experience love one day and fear one day and love the next day. Mm. And if that is real love or if there is something else that is real love. Is your question? Yes. Yeah, it's something else entirely. Det är någonting totalt annorlunda än den kärleken. Because in this world, when people talk about love, they talk about some object. För i den här världen, så när människor pratar om kärlek så pratar de om ett objekt. But true love is just so unified that there is no object. Men sann kärlek är så förenad så att det inte finns något objekt. And you can have a glimpse of this true love. Och du kan ha glimtar av den kärleken. But it's a miracle. But by definition, if it's temporary, it's still not love. Men definitionen av tillfällig kärlek är inte kärlek. Då är det inte kärlek. Just like with a camera, when you use a flash, it's very bright light. Ungefär som när du använder en kamera och blixten så är det väldigt starkt ljus. But it's very brief, short, bright light. Men det är väldigt kort. But love is continuous light. Men kärlek är en kontinuerligt ljus. No darkness, no beginning or end. Inget mörker, inget början eller slut. You said good and evil is the same, but does it also mean that if you have hateful thoughts, it's the same as murdering a person? Yes, it's in consciousness it's actually the same. Hateful thoughts is the same as the act of murder. Yes. I medvetandet så är tanken på mord samma sak som mord. Eller hat samma sak som mord. And that can seem like the most extreme teaching. Det kan verka vara den mest extrema undervisningen. But the more you train your mind, the more sensitive you become to the slightest thought of hatred. Ju mer du tränar ditt sinne, desto mer så blir du uppmärksam på den minsta lilla tanke på hat. The slightest thought of hatred is intensely painful. Den minsta tanke på hat är intensivt smärtsam. And so it gives you an incentive to release all thoughts of hate. Den ger dig en uppmuntran att befria alla tankar på hat. It's like the fairy tale story, the princess and the pea. Det är som sagan, prinsessan på ärten. Even though there are many mattresses, the princess can still feel the pea. Även fast det är väldigt många madrasser så kan hon känna den där ärtan. Because anything that is not love is fear. För allt som inte är kärlek är rädsla. So in my life, this is how I learned to hear the Holy Spirit. Så i mitt liv så är det så här jag lärde mig att lyssna på den helige Ande. I was told one day that almost all of my decisions that I was making were based on fear. Så en gång blev jag tilltalad att nästan alla mina beslut var baserade på rädsla. Fear of consequences. Rädsla för konsekvenser. For example, I was working at a job that I didn't like. Till exempel så var jag på ett arbete som jag inte gillade. And so I asked Jesus, why? Why am I working at a job that I don't like? Så jag frågade Jesus varför jobbar jag på ett ställe där jag inte gillar att vara. And Jesus said, fear of consequences. Jesus sa rädsla för konsekvenser. You believe there will be consequences if you're not working. Du tror att det blir konsekvenser om du inte jobbar.